5241 eller 5243 i en urna ligger fyra röda och två svarta kulor. Tre kulor tas slumpvis ur urnan. Vad är sannolikheten att åtminstone en av kulorna är svart? Okej, så om vi tar här då. Vad blir det? Röda. Svarta. Röda. Svarta. Röda. Och sen röda, röda, svarta. Röda. Svarta, röda, svarta. Här. Svarta, röda, svarta. Och sen har vi röda, svarta. Och det här har vi bara röda då. Vi får ingen svarta nu mer. Mm. Här är det ingen. Okej. Okay. En. Vad är sannolikheten att få åtminstone en av kulorna är svart? Så har vi den här. Den här. En där. En där. En till där. Så har vi en där. En där. En där. Vad betyder det bara? Så allihopa där. Och därför vi, den som är sannolikheten är att det bara är röda. Så om vi skriver här, sannolikheten att en av dem är en svart. Är exakt samma som att säga hela sannolikheten. Så det här med komplementhändelse. Minst ju. Ordet minns ju. Sannolikheten att ingen är svart. Så har vi ett sutra. Ingen är svart. Så har vi fyra röda, två svarta. Så har vi fyra sjättedelar. Så har vi tre femtedelar och två fjärdedelar. Så har vi fyra sjättedelar är två tredjedelar. Exakt samma som två tredjedelar. Den här är två tredjedelar. Multiplicera med tre femtedelar. Multiplicera med två fjärdedelar är en halv. Så om vi tar bort tvåorna där blir det ett. Blir det ett. Så har vi en subtraherar med en femtedel. Så har vi fem subtraherar med ett femtedelar. Så har vi fyra femtedelar.